Hur kommer det sig att du valde att åka hem? Nej, men det är som de flesta vet om att jag har en annorlunda situation hemma nu som kanske inte är optimal. Och jag kände att jag behövdes mer hemma, även om jag helst av allt såklart kanske under normala förutsättningar hade varit kvar och spelat. Men det känns som att man måste vara tvungen att välja någon sida till slut, och då kände jag att familjen var viktigare. Även om en match om tredje pris är absolut ingenting jag skulle vilja missa för någonting i världen, förutom kanske en sån här sak. Var det ett svårt beslut? Nej, men det har väl växt fram lite på senare tid, och till slut så kände jag väl att jag var på fel plats vid den här tidpunkten helt enkelt, och det gjorde att jag kände att jag var på läge att åka. Vad tycker du om VM hittills? Nej, men jag menar, vi har förlorat en match på full tid, och det var mot Kanada där vi tycker ändå vi hade möjligheten att vinna. Och lyckas vi bara vinna imorgon också, så tycker jag verkligen att vi har gjort ett bra VM då, även om vi inte kommer till finalen som vi hade som mål. Men jag menar, vi har mött många bra länder och vi har spelat bra mot dem och vunnit matcher mot dem också. Så att, jag tycker vårt spel har varit bra, och med lite tur hade vi kunnat vara i finalen imorgon istället.